var någonstans man går de olika kurserna? Är det på något sätt knutet till varandra? Kan man gå kurs, eller måste man gå kurs 1 och kurs 2 på samma ställe? Eller går det bra att gå dem var som helst? Man väljer ju själv som studerande var någonstans man vill söka sin utbildning. Och det är också frågor som vi har fått in tidigare under utvecklingsarbetet. Och det är kanske det här missförståndet som har rått att tittar vi till exempel på vår skola i Revinge så tänker man sig att det finns ett visst upptagningsområde till Revinge. Men vi har nationell antagning till våra utbildningar så den studerande söker vilken utbildning man vill över landet. Och nu kommer man ju så småningom att ha 8 platser att välja på.